Hej och välkommen till Rapodden som i detta avsnitt ska kolla närmare på Munters Q4-rapport för 2023. Munters erbjuder lösningar för att behandla luft- och klimatkontroll till datacenter och exempelvis livsmedel- och läkemedelsindustrin. Munters har ungefär 7 500 ägare på Avanzas plattform, värderas till ungefär 28 miljarder och största ägare är FAM AB med 28% av bolaget. De delar upp sig i 3 olika segment: AirTech, DCT som står för Data Center Technologies och FoodTech. AirTech bidrar med att olika tillverkande industrier kan ha rätt fukt på luften och rätt temperatur. Till exempel när man tillverkar batterier så är det ganska extrema krav vad som krävs runt omkring när man tillverkar dem, och sen finns man även kring läkemedelsindustri och livsmedelstillverkning som också har stora krav på att det är rätt luft som är tillgänglig i lokalerna. DCT bidrar med klimatlösningar för datacenter som behöver kylas ner, och det här blev ett affärsområde först 2022, ett eget sådant i alla fall, och har ju växt explosionsartat sedan dess då det byggs mer och mer datacenter. I förra årsrapporten så skrev man att 1-2% av världens elanvändning går till olika datacenter, och det lär inte ha minskat sedan dess. Och eftersom att nedkylningen är en stor del av elanvändningen i datacenter så behöver man inte bara nedkylning utan man behöver en energieffektiv sådan som Munters då kan erbjuda. Till sist har vi FoodTech som erbjuder exempelvis klimatkontroll i lador och växthus så att djur och växter har rätt temperatur helt enkelt. Erbjuder även här digitala lösningar för att samla in diverse olika data för att ha kontroll över hela produktionskedjan. Det blir allt mer krav på att man ska ha koll på exakt hur och var allting har tillverkats när det gäller till exempel livsmedel. Av de här 3 så är det ju AirTech som är fortsatt klart störst, men DCT, alltså datacenterna, det är ju de som växer allra mest. Om vi går tillbaka ett år till Q4 2022 så stod AirTech för 67% av omsättningen, men samma siffra för den här Q4-rapporten är 58%. Jämför då DCT som har växt från 16% av omsättningen 2022 då i Q4 till 25% i den här senaste rapporten. FoodTech står kvar på ganska liknande siffror, ungefär 16-17%. Så sent som 2021, alltså innan DCT ens var ett eget segment, så sålde man i det som skulle bli det segmentet för 700 miljoner. För helåret 2021. För hela 2022 så sålde man för 1,4 miljarder, alltså en fördubbling, och för 2023 då sålde man för 3,4 miljarder, en ökning med 143%. Så att det är verkligen en explosionsartad utveckling man ser där kring försäljningen till just datacenter. Här ser vi då omsättningen, hur den ser ut, fördelat dels på de olika segmenten, och till höger där i svarta staplar ser vi för hela koncernen, och vi ser ju att det är upp 20% för hela koncernen från Q4 2022. Från 3 miljarder till 3,6 miljarder har omsättningen stigit. I de lite mer färgglada staplarna till vänster så ser vi då de olika segmenten, och AirTech är ju som sagt det klart största än så länge, men vi ser också att det växer ju inte speciellt mycket, det växer bara 6% jämfört med Q4 2022. Samtidigt som de datacenter har ju nästan fördubblats bara på ett år, från 500 miljoner till 925. Ökning med 85% om man vill vara mer exakt, men vi ser helt klart vart det är tillväxten kommer just nu. Justerat ebita och rörelseresultat ligger ju klart över jämförelsekvartalet. Sen ser vi däremot att vinsten störtdyker, och det har att göra med en uppskjuten skattekostnad som man tar i Q4 här, som gör att vinsten ser betydligt lägre ut än vad den kanske hade varit i vanliga fall. 54 miljoner då jämfört med 128 i jämförelsekvartalet. Så det ska väl inte vara något mer än en tillfällig dipp där på vinstgrafen i alla fall, vad vi vet just nu. Ser vi på marginalerna, i alla fall den justerade och rörelsemarginalen, så ser vi att de är högre än jämförelsekvartalet, men kanske något lägre där än de senaste 2 kvartalen. Men för helåret så hamnar man på en rekordmarginal på rörelsemarginalen om 11,4%. Får vi se här framöver om man kan bibehålla den lite högre nivån där på rörelsemarginalerna. Sen ska vi även tillägga att trots den här dippen i vinsten där i Q4 här, så är det ett vinstrekord man slår här under 2023. Vinsten kommer upp i nästan 800 miljoner för året, en ökning med 35% jämfört med 2022. Här ser vi en ganska intressant utveckling vart omsättningen kommer ifrån i världen här. Om vi kollar tillbaka till föregående Q4 längst ner där, så ser vi att ungefär hälften av omsättningen då kom från Amerika, medan 30% kom från EMEA, alltså Europa, Mellanöstern och Afrika, samt 20% från APAC, Asia Pacific. Men kollar vi hur det ser ut här nu på slutet, så har ju Amerika tagit sig upp på kring 60% mot EMEAs, säg 25% och 15% för Asia Pacific. Så det är ju Amerika där den stora tillväxten kommer ifrån i världen, och det är väl ett och annat datacenter som byggs där just nu jämfört med de andra regionerna som Munters kan dra nytta av.
Orderingången ser vi här och det vi kan konstatera är att det svänger väldigt mycket från kvartal till kvartal, framförallt inom DCT som vi ser där från Q4 2022 hade man ynka 30 miljoner i orderingång jämfört med 3,1 miljarder i Q4 2023. Det får väl ändå ses som en helt okej ökning på sådär 10 000%. Men det vi inte ser är att i Q3 2022 så la orderingången i samma segment på 3,4 miljarder, så att det svänger rejält, framförallt då i DCT. Även AirTech kan vi se, där går det ganska mycket upp och ner. Så att orderingången ska man inte stirra sig blind på från kvartal till kvartal i alla fall. Sen så har ju faktiskt orderingången minskat om vi ser till helåret 2023 jämfört med 2022. Sen så var väl kanske 2022 ett extremt bra år. Just orderingången var väl det första som slog mig när jag såg att den var ner för 2023, att det kanske var därför som man fick en lite svalare rapportreaktion, för på rapportdagen så gick man ner 5% och ytterligare nästan 5% dagen efter. Men som sagt, om man kollar lite närmare på siffrorna så ser man ju att det slår ju extremt kraftigt som sagt mellan kvartalen, och man kan ju få liksom en miljardorder här nu i Q1 som gör att oj vad bra det ser ut för 2024 helt plötsligt jämfört med 2023. Så att jag skulle nog inte dra för stora slutsatser kring den minskade orderingången än så länge i alla fall. Sen när en trend som fortsätter, ja men då är det såklart någonting att oroa sig för, men skulle inte som sagt vara jätterädd för det i nuläget. Läser vi sen vd-ordet så hittar vi kanske också en delvis förklaring till varför orderingången är lite mindre här i 2023, och där skrivs det att vi noterade även en fortsatt förskjutning i kundefterfrågan mot mindre ordrar med kortare ledtider, framförallt i Americas. Det här är väl något som flera bolag har kommenterat på sistone, att i takt med att leveranskedjorna har återställts till en bättre nivå jämfört med hur det var under pandemin och strax därefter, så man känner väl ett allmänt större förtroende för att leveranserna ska nå fram i tid utan att behöva bygga upp stora lager för att kunna säkra sin verksamhet. Så det kan väl vara en delvis förklaring till att orderingången ser lite sämre ut, och det här kan man nog se även på en del andra bolag också, men det är någonting att ha utkik för om det fortsätter att gå ner eller inte. VD nämner också att man ska fortsätta att investera för tillväxt under 2024 och skriver: i det nuvarande marknadsklimatet är det viktigt att vi ständigt ligger steget före och investerar för framtida tillväxt. Därför förblir vi under 2024 fortsatt engagerade i att kontinuerligt utforska förvärvsmöjligheter som bidrar till expansion och förstärkning av vår teknologi och marknadsnärvaro. Låter väl nästan som man ser lite offensivt där på 2024, och man har väl en rekordstor kassa också som är på 1,5 miljard för tillfället, och man har ju gjort förvärv under 2023 också, bland annat ett i Indien här som gör att man växer på den asiatiska marknaden som är deras minsta marknad i nuläget, så får vi se om man kan få fart på den regionen också här framöver. Utdelningen har man beslutat att höja från 95 öre till 1 krona och 30 öre, en ökning med 37%. Det är ju fint såklart, men direktavkastningen är ju fortsatt låg, ligger ju på under 1% i nuläget. Övriga punkter, där har vi har pinpoint estimates där som mest de är, för att det brukar stå med på den här bilden, men det var bara 3 estimat på den här rapporten, så att de där siffrorna betyder väl, om inte ingenting så inte långt därifrån. Så vi får helt enkelt bli fler som sätter estimater. Jag gjorde inte det själv så jag ska inte klaga för mycket, men vi behöver fler som sätter estimater på pinpoint på Munters i alla fall. Sen kan vi snabbt nämna att de släppte ju faktiskt preliminära siffror för rapporten redan den 22 januari, för att man kunde inte garantera att siffrorna inte läckte ut i den här attacken som Tieto Evry har drabbats av, hackerattacken som har drabbat en rad olika företag, som har gick ut med siffrorna lite tidigare, men man uppskattar att händelsen inte kommer att ha någon påverkan på 2024 i alla fall. Sen så har vi den här uppskjutna skattekostnaden som jag nämnde där, som drog ner vinsten. 80 miljoner var den på där, som man valde att ta en nedskrivning för här i Q4, som ni kan läsa om där, som är taget från rapporten. Kursutvecklingen, den är upp 333% sedan början på 2019. En väldigt fin resa här, och vi ser även vinst per aktie här de senaste åren har ju gått stadigt uppåt här, så att det är ett bolag som trendar åt rätt håll, men det kostar ju därefter också. Är ju PE 35 i nuläget. Var ju på i princip all time high där inför rapporten, och så gick man ner lite grann, men ligger ju på rekordnivåer här i närheten i alla fall fortfarande. Munters är ju ett bolag som jag likt BRF som jag pratade om i förra videon, ett bolag som jag jättegärna skulle vilja ha i min portfölj, och känns också som ett bolag som ligger rätt i tiden och liksom kan dra nytta av AI-hypen som kräver enorm datakraft och flera datacenter som då Munters kan leverera sina produkter till. Det är väl inte så att det finns ett överskott på renodlade AI-bolag här i Sverige, men man kan ju få en exponering mot den sektorn här via Munters i alla fall, så att det gör väl att de är intressanta från den synvinkeln. Sen har de ju såklart andra intressanta verksamheter också. AirTech är som sagt det största segmentet, men det är kanske bara en tidsfråga innan
DCT växer i kapp där med den tillväxten som man har. Jag väljer i alla fall att stå utanför för tillfället här, men kommer följa med här och se vad som händer framöver och se om det finns någon läge att komma in. Det beror helt enkelt på vad man tror om tillväxten här, alltså de senaste 2 åren som har växt 35-40% per år, och visst gör man det så är väl inte värderingen ett problem, och jag skulle väl inte säga att det är omöjligt heller att man skulle kunna göra det, men jag är väl helt enkelt inte riktigt redo att sätta pengar på det än så länge, så att säga. Jag gjorde väl någon liten lättare uträkning på att om de växer bara 20%, eller ja, men 20% per år i de närmaste 3 åren, så hamnar de på ett P20 någonstans där om 3 år med liknande marginaler, så att det är inte jättebilligt med den tillväxten heller, så att man måste nästan räkna med att det ska växa riktigt rejält, vilket återigen inte är helt omöjligt med tanke på vilken bransch de befinner sig i. Jag får väl helt enkelt göra som jag gjorde med BRF och lägga in dem i den här fiktiva portföljen som man får döpa någonting i stil med det där borde man ju ha köpt när man sitter där 5 år senare och grämer sig över att man inte gick in när man ändå hade chansen att komma in på den nivån som de ligger på i nuläget. Men ja, som sagt, jag gillar det här bolaget och kommer fortsätta följa dem, men jag lägger inte in mina riktiga kronor och ören här riktigt än. Då återstår det bara att säga att det här bara är en kort presentation av ett bolags senaste rapport och ska inte tolkas som någon form av rekommendation av bolagets aktie. Kom också ihåg att all form av investering är förknippad med risk. Tack för din tid och tack för att du har lyssnat och tittat på Rappodden, som du finner dels på YouTube och som podcast i videoformat på Spotify eller endast med ljud där du lyssnar på podcasts. Ni får som vanligt jättegärna gilla och kommentera och allt vad man nu kan göra på de olika plattformarna, så hjälper ni andra att hitta den här kanalen, och ni får jättegärna såklart också prenumerera så att ni inte missar när det kommer nya bolagsrapporter här. Men ja, ni får ha det så bra där ute, så hörs vi i nästa rapport.